Och de två största profilerna i V64-6 gör båda sina första starter på svensk mark. 4 Itzy Bitsy, en 5-årig tyska, och 3 Condor Motion, en 6-årig holländare. Galopp i inledningen för nummer 4 Itzy Bitsy. Galopp för andrahandsfavoriten 4 Itzy Bitsy, och samtidigt togs 3 Condor Motion väldigt försiktigt från start. Finns som 4 från slutet. Galopp också för nummer 5 Tuffe Victor. Det är 6 See You Tomorrow som är på väg att överlåta ledningen till nummer 8 MT I'm Easy Going. Sedan som tredje nummer 1 Finish Star, först i andra spår nummer 2 Spirit Laser, 2 i andra spår nummer 9 Olemin, fram som 4 invändigt nummer 11 Surprise Power, tredje ytter för nummer 7 Bonnie's Napoleon. Under avancemang, tidigt sådant, Hans Krebas med nummer 3, Condor Motion, 500 meter efter en 09,5. Condor Motion som varit lite av en snackhäst i Holland och på Hollands största travbana Volvega. 8 segrar på karriärens 12 första starter. Och det vill nog till att Hans Krebas lyckas idag, nämligen hans pappa Hubert som äger nummer 3, Condor Motion. Hans Krebas har faktiskt kört honom en gång innan på Volvega i Holland i den senaste starten när det resulterade i en fjärde plats. Varvet efter kilometertiden 1.13. Han har känt på honom i träningen. Han tittade på klockan efter ett träningsjobb och han trodde knappt sina ögon. Klockan visade att han hade tränat 1.15 och Hans Krebas trodde att det hade gått långt långsammare. Det brukar vara ett gott tecken på att det är en väldigt begåvad och duktig häst. På gång i tredje spår, nummer 7, Bonnie's Napoleon, med där bakom också. Nummer 14, Jake Face, liksom 12, Ohana SM som är ute i fjärde spår till och med. Eller tredje spår blir det nu kanske när 14, Jake Face går ner. Med från kön också nummer 15, Famna Kjell. Gott avancemang i spåren från André Eklunds nummer 7, Bonnie's Napoleon, som är framme som tredje, fjärde. 8, MT I'm Easy Going, som inte uträttat mycket av värde i år, är i täten, huvudet före nummer 3 Condor Motion. Fast i andra ytter nummer 2 Spirit Laser, valde att sitta kvar när attacken kom från 7 Bonnie's Napoleon. Kommer luckan eller inte? Kommer luckan för nummer 6 See You Tomorrow? Fastlås som tvåa invändigt. Först in på upploppet nummer 8 MT I'm Easy Going. Hansen ut i andra spår med nummer 2 Spirit Laser. Utvändigt om ledare nummer 3 Condor Motion som visar rätt styrka. Långt ut kommer nummer 1 Finish Star. Sen lucka också för nummer 11 Surprise Power, men ingen når. Hans Krebas, nummer 3 Condor Motion, och vilken härlig debut för Kalmar-tränaren. Här har han en spännande häst för framtiden. Du fick din önskan uppfylld. Du ville ses efter loppet. Jo, det var meningen. Det gick inte i förra loppet. Det var ett otydligt lopp, men det här var ännu bättre. Vilken häst det här verkar vara. Ja, det är en topphäst tror jag. Han går med järnskor runt om. Jag tror det är en barfota eller aluminium. Men det är någonting utöver det vanliga. Vad säger du om hans löpsteg? Det ser ut som han lägger jättemycket mark under sig. Ja, han är väldigt stark. Det ser inte ut att det springer så fort. Men jag har sett han tävla i Holland och jag kört en gång i Holland. Men det är någonting helt extra. Och efterlängtat för Hans Krebas som knep första tränarsegern på över 2,5 månad. Andra platsen till 11 Surprise Power, 3 nummer 1 Finish Star. Vinnarset 2,71, tvillingarset 18,44 och segertiden fin 1,14 blankt.